Ja, vill de här fas 3-arna vara med och tävla, ja, då måste de genomlida och imponera på blobben. I blobben så har personerna bara gravitationen som redskap. De skjuts upp i luften och ska imponera så pass på våra lagledare att de blir utvalda till deras lag. Nu kör vi! Big Blob Tryouts. Det här kan bli spännande med oss. Mm, lagkaptenerna ser redo ut att ta emot de första tävlande. Det här ser jävligt bra ut. Ja, men... Kolla, nej, styr, han hoppade upp. Ja. Kolla, det där ser ju extremt bra ut. Först ut är alltså Linus Moberg, 25 år, från Stockholm. Och käka pannkaka! Välj mig! Vad säger du? Har han käkat pannkaka? Ja, det var tydligen på menyn på psykakuten här ute i Vagnhärad. Mm. Lycka till, Linus! Nej. Han viftar med händerna. Tappa vatten om du hör talas om. Det där känns... vad säger du, Patrik? Nej, satt dig och mumsa pannkakor istället. Ja. Men det är ärligt talat. Okej, nu kommer det. Lyssna nu! Ah, hon får ju panik när hon inser att hon ska ner igen. Och skriket gör det verkligen allt möjligt. Ah, hon fick ont alltså. Ah, det, ursäkta om jag skrattade om någon som var ont. Du får gå vidare härifrån. Här har vi en äldre herre. Som jag såg på parkbänken vid Odenplan för ett par dagar. Ajajaj, akta lårbenshalsen där. Jag tänkte att det är faktiskt en fördel att komma på den där madrassen. Ja, men man känner typ lite så. Ja. Kanske det var bättre. Kan vi få färdtjänst i blobben? Det här kan vara något riktigt, riktigt underhållande där. Nej, det här är... pensionärshopp var det där. Ja, det blir inget Waterworld för dig. Ja, nu kommer det här. Han var ju inte nådigt hårig. Herregud. Tänk honom nu, Anton. Persisk matta liksom. Ja, och den persiska mattan är alltså Waterworlds egna hårige mannen. Jag kommer ner nu. Och du ska bara ta det jävligt lugnt. Herregud, han kör ohingen liksom. Att det är helt rätt. Som borde man ändå ha i laget liksom. Ja, ja. Oj, oj, oj! Hon är överplaggad, ser du det? Och jävlar! Aj! Hon är så uppe hela 20 meter, hon är över trädtopparna, det är sjukt ju! Ja, jag hoppas det är bra, jag blir orolig om det ska vara det. Alltså, jag vill bara ha ett skrik när hon ser som lever. Ja, men det blir helt tyst där, så jag bara, vad fan? Rätt. Nej, hon kommer där. Hoppas jag är så här nöjd. Ja, mm. Nästa där. Åh, där är hon! Nej! En leopard one piece har man inte sett sen du gifte dig, Patrik. Ja. Välj mig för att jag lever livet varje minut! Och där är han! Ja! Kolla nu, det här kan bli total förnedring. Gud, jag ser fram emot det här. Mattias och Ullared! Det där gör ont alltså. Det gör ont. Det kittlar till under. Ja, gick det. Det där kan ha gjort att hans utseende varit lite mer fördelaktigt. Det borde varit asfalt så hade det varit ännu bättre. Välj mig så vinner ni! Kan vara det vettigaste någon sagt hittills i programserien. Fan ska det här gå. Det gör en backflip på. Oj! På nacken. Ja, snyggt tycker jag. Det där var bra teknik. Ja, det var hade han jeans på sig? Ja, stentvättade. Ja, det är det som går hem i Kista galleria. Okej, det blir alltså 17 meter för Sia. Ja. Man undrar hur lagen kommer se ut när sportdårarna har tänkt färdigt, om de tänker överhuvudtaget. Mm, vi får se. Vi ska ta reda på det med hjälp av lite tv-magi. Va? Hur menar du nu? Är det helt magiskt? Ja, kolla nu. Över till dig, Eva. Ja, jag tackar så mycket för den. Och nu står jag här med gröna laget, rosa laget. Vi har Emma i det rosa. Mm. Och vi har Anton i det gröna. Amen. Nu vill jag veta lite grann, hur har du valt dina lagmedlemmar? För det första, Sia, alltså det hoppet när du ramlar så och gör de volterna. Det var suveränt. Så ja, jag ville vara med dig för det kommer vara jävligt roligt ihop. Sen Silvia, alltså säkert hopp. Det var högt och det var bra. Det var flög som var det. Ja, kanon. Som en raket. Som en raket. Så nej, det var typ, ja. Motiveringen är, tycker jag. Det är lätt bra. Och du själv då? Jag kör lagledarrollen tycker jag. Du tycker du gör det bra? Ja, jag tycker jag gör det jättebra. Kör på, stenhårt. Jag är stolt över det. Ja, det är bra. Tack. Grymt. Emma?
Yes. Det här är ingen simskola direkt nu. Hur har du valt det här? Hur gick det här till då? Men du ser ju vilket dream team. Alltså, det är, ja, det är som en mardröm. Mattias, bara som offrade allt liksom. Mm. Till och med pannan. Ja. Det är sån jag vill ha i laget liksom, som offrar. Ja. Linus, alltså du såg kroppskontrollen igår. Alltså det är helt sjukt. Lång och stark. Ja, och bara, Linus på linjen, han har verkligen så här liksom. Ser ja. Som en pinne. Var Linus på linjen. Ja. Ja. Nu är det dags för första tävlingen. Då får vi se vem som vinner. Rosa eller grönt? Nu kör vi! Första grenen är som vanligt Fire Hose Rodeo, där det gäller att hålla sig fast vid en brandslang så länge som möjligt. Och laget som har bäst totaltid får en poäng. Mm. Först ut på slangen är gröna lagets egen lilla glasstillverkare Sia. Sia är 22 strutar gammal och kommer från Solna. Ska vi se om man kan hålla sig kvar så att det blir tipptopp. Mm. Där är han igång. Börjar ju lugnt, Sia bra koll. Ja, det känns lite så när man hör glassbilen men den har inte kommit än. Det är spänning i luften. Ja, han ser ju pigelin ut. Mm, han verkar ett bra grepp på Calippo. Kolla, Sia glassar lite här nu. Mm, han håller sig kvar som om slangen vore sista storstruten i världen. Ah! Den där var han inte beredd på Sia. Han försvann lika fort som GB:s gamla pajaspinne på 60-talet. Mm. Och nu, Frank Anderssons lookalike. Mattias, 23 år, och stavar Mattias med Z förstås. Mm. Men han verkar nervös, Mattias. Var inte han i Ullared, va? Ja, vi får hoppas att han köpte en hink vattenfast mascara för 4,90. Mm. Kom igen nu, Mattias. You go, girlfriend. Ja, det är lite Ullared-stämning över det här, va? Ja, kolla. Det är dålig kvalitet på sprutet, tycker jag. Emma hejar på ändå. Ja. Han verkar inte våga åka hela vägen ut. Kom igen, visa oss några billiga Ullareds-tricks nu. Kolla, han åker upp och ner. Det där är ju stiligt, tycker jag. Oj, oj, oj. Nu certifieras han. Då kan ju kromosomerna slungas rätt i alla fall. Och där åker dansmansmatte i efter 22.36. Men han lyckas faktiskt ta ledning med hela 4 sekunder. Det här är imponerande. Det är vad jag dör, alltså. Men hur kändes det när du cashade här nu? Gör det ont att ramla på askan? Nej, det här gör inte ont. Alltså, du är en riktig fighter-homo, alltså. Ja, Mattias lyckades fixa ledningen för det rosa laget. Men bara med 4 ynka sekunder. Och det är lika kort som Måns längsta förhållande. Hur det går i tävlingen? Ja, det ser ni när vi kommer tillbaka om en liten stund. Den är flera meter högre upp än vad det var innan. Hur länge kommer du att klara? Nej! Oj, oj, oj. Nej, vad gör du? Det där är osportligt, Mattias.